Jag valde vet jag inte, men det är fantastiskt roligt att få vara här och se denna kreativitet blomstra i den här gamla, så att säga, lokstallarna. Det är jättefint. När jag fick förfrågan om att komma hit så tänkte jag så här att ja, det här är ju fantastiskt tillfälle att få prata med så många lärare, förskollärare, pedagoger. Och jag önskar er verkligen all framgång i det arbete som ni har. När jag slog in på nätet ordet matematik, då häpnade jag när jag såg att antalet träffar på matematik var över 10 miljoner. 10 miljoner. Och då slog jag in matematik för barn. Då var det 1,5 miljoner. Och sen slog jag in matematik i förskolan. Då var det 300 000. Så att det är otroligt mycket information man kan hämta på nätet. Och när man sitter där och tittar på detta med matematik så dyker det plötsligt upp ett ordspråk, ett kinesiskt ordspråk. Och det lyder ungefär så här. Ge en man en fisk och han har mat för dagen. Lär en man att fiska och han har mat för hela livet. Och det är detta jag tycker är så väldigt viktigt för er som är förskollärare. Att lägga grunden till matematiken för våra barn. Och det är ju egentligen, när jag går runt och tittar här på de här utdelningarna så slås jag av att det finns ju inga gränser för fantasin. Det är helt otroligt vilka fina utdelningar som jag har åstadkommit här. Jag kom också att tänka på en pedagogisk historia som min hustru och jag drabbades av när vi var ute och åkte bil tillsammans med vårt barnbarn för ungefär 10 år sedan. Då hade hon fått en leksakstelefon, en mobiltelefon. Och så satt hon där i baksätet och så säger hon: mormor, vad är telefonnumret till Sara? Ja, det är 13 18 26. Var det tyst en stund och så hör jag barnbarnet säga: de siffrorna finns inte på min mobiltelefon. Och hon är ändå pedagog. Och då, alltså då blev hon så jätteledsen. För hur kan jag vara så korkad så att jag inte förklarar för henne hur hon ska slå i telefonnummer med 1, 3 och så vidare. Men alltså vi är ju så vana vid detta. 13, 18, 26. De siffrorna finns inte. Så det här måste vi liksom tänka på när det gäller våra barn. Att man tänker inte alltid som vi vuxna gör. Och det tror jag att vi förskolor är väldigt väl medvetna om. Jag hoppas ju nu självklart att den här satsningen, kompetensutvecklingen och den här matematikplattformen som vi idag lägger grunden till så småningom ska visa att våra barn har bättre förutsättningar att kunna få gå ut i livet efter det att man gått i högstadiet och gymnasieskolan. Det är ni som lägger grunden för våra barns framtid. Och det är otroligt viktigt att det är ni som också gör upp, om man säger, planerna för det här lilla barnet. När ni märker att det finns svårigheter, tveka inte utan sätt in de resurser som ni har möjlighet. För det är då som de här barnen får en chans i framtiden att kunna få ett bra liv. Jag tänker stanna där för att nu ska min oppositionskollega här få en möjlighet att säga några välvalda ord som jag förstår kan vara något trevligare än det jag har sagt. Tack ska du ha.